Jag minns en gång, då hade jag faktiskt en kille som hjälpte mig. Men hade ju ingen köksvana. Och det var i stort sett omöjligt att lära upp en i någonting som heter kökskunskap också. Men han körde ut maten dit, levererade maten och la upp den och så då. Och vid ett tillfälle så körde han ut, då hade vi kalvbräss. Och jag menar de här industrikillarna där borta som jobbade, men vad i helvete är kalvbräss för någonting? Ja, så han, den här killen jag hade borta, jag vet inte riktigt var på grisen jag sitter, så han. Filmen och Dönsdöndes liv, och det drar du åt helvete. Om inte du slutar terrorisera mig och min familj och mina vänner, så kommer det gå dig illa. Om man har en kapitalism, en obehindrad kapitalism, så är inte tidsfrågan om vi kommer förinta oss själva, utan bara när. För det finns, vi kommer inte palla trycket liksom från en total girighet och obehindrad kapitalism hur länge som helst. Men om det sen är 150 år eller 300 känns lite oväsentligt, va? Men det måste ske en stor förändring snart. Ursäkta. Om jag lever som en munk och inte gör ett förbannat duggas, alltså, att sitter på marmortrappan och ler och ser trevligt ut, då har jag ett år kvar. Annars ett halvår. Man får inrikta sig på ett halvår. Men det värsta, det är ju barnen. Jag har två barn också. Två pojkar. Hej Tommy! Nej. Stör vi? Ja, Stefan, vad fan, jag har sagt till dig. Vi ställer lampan, Stefan, där och... Nej, men jag vill inte ha någon jävla kamera. Jag vet inte hur många ska behöva säga detta, Stefan. Det räcker det för mig, ni får lyfta mig i det. Du vet inte heller, tycker du? Jag är ledsen, Stefan, men någon jävla måtta får det vara. Jag bad dig att inte komma hit. I den lilla stad jag växte upp i fanns en teater. Där visade man film varje helg. Det var lätt att smita in. Vaktmästarna hade fullt sjå att hålla reda på alla sidodörrar. Men den här gången fick jag en chock. Ingenting. Det händer absolut ingenting här, eller hur? Society had an impression in the past that we didn't need to worry about chemicals. And nature would take care of it. If you threw the chemicals on the ground, the sun would break them down. Or the bacteria would break them down, or they would become dilute in the water and not dangerous. And we didn't know that that was not always the case. En natt
natt har jag en egendomlig dröm. Jag drömmer att jag befinner mig på en rymdbas långt ute i en skog. Liggande i min säng skjuts jag upp och ut i rymden. Som ett rymdskepp ut i Vintergatans hav av stjärnor. Med ombord finns en kapten. Vi passerar månen med sina kratrar, berg och öknar. Ser du den amerikanska flaggan där nere? Säger kaptenen och vänder sig mot mig. Nej, inte riktigt, svarar jag. Men där ser jag fotspåren efter några av astronauterna som vandrat där. Vi närmar oss Mars och jag ser berg och dalar och mynningen av det som en gång varit en mäktig flod. Och där en krater med en islagd sjö. Här fanns en gång liv, säger kaptenen. Alla planeter var befolkade. Här fanns människor, odlingar, städer, torn och tinnar, civilisationer. Folk som idogt arbetade i sitt anletes svett. Men allt är för länge sedan utplånat. Allt ligger öde. Ingen vet varför, säger kaptenen. Vår lilla blå planet är den enda som är kvar. Vi är de sista levande i hela universum. Vi kan bara ana det liv som en gång fanns här. Men godheten då? Säger jag ängsligt. Den är väl ändå inte utplånad. Den har väl överlevt. Godheten, ja. Säger kaptenen efter en liten stund. Den finns väl kvar, hoppas jag. Om än iakttagen av ingen.